السلام عليكم ورحمة الله. بهاي مكة مينا بهاتل ستادن. هاتين ستريس تركيان بيلارا سم كالاس فر الجمارات. دمام ستينار وسم سيمبوليسيرار يافلان الشيطان. Det här går tillbaka till en gammal tradition, en autentisk hadith och berättelse där profeten Muhammad a.s. berättar att Allah azzawajal hade beordrat profeten Ibrahim med vissa påbud. Och då han var på väg att uppfylla dem och att utföra dem så kommer då shaitan till Ibrahim och försöker få honom att låta bli och viskar till honom. Så Ibrahim trotsar, han tar upp 7 stenar och kastar dem på shaitan och förnedrar djävulen som försvinner ner i jorden. Och sen går Ibrahim lite fram och då kommer shaitan igen och försöker få honom bort från Allahs påbud. Och då så tar Ibrahim igen åter upp 7 stenar och kastar dem på djävulen. Och djävulen försvinner ner i marken. Och sen går han fram igen och shaitan försöker återigen viska till honom att yani, få honom bort från de här påbuden. Men Ibrahim mashallah trotsar shaitan, tar upp 7 nya stenar och stenar shaitan tills han försvinner ner i jorden. Så när vi stenar här, det här jamarat, så är det inte att vi stenar djävulen bokstavligt, utan det är mer ett minne till vad profeten Ibrahim a.s. gjorde. Som Abdullah ibn Abbas sa, att ni stenar djävulen och ni följer profeten Ibrahims väg. Och det är en påminnelse till oss muslimer att vi ska vara som Ibrahim. Vi ska trotsa djävulen. Vi utsätts dagligen för viskningar från djävulen. Han kommer till oss och försöker få oss på avvägar. Försöker få oss bort från islam, bort från den rätta trosläran. Han försöker få oss att lämna bönen, falla in i stora synder. Och då ska vi inte ge gehör, vi ska inte besvara honom. Utan vi ska trotsa honom som profeten Ibrahim gjorde a.s. Vi ska ta honom till den fiende som Allah sa att han är. Inna shaitan alakum aduun fattakhiduhu aduwa. Satan är sannoliken en fiende till er, så ta honom till en fiende. Då han kommer till dig nästa gång och säger till dig, lämna bönen, gör det här, gör si och så. Trotsa honom, förnedra honom, bort med honom och lyd inte honom. Det här är någonting vi inte bara ska göra i hajj, utan det är någonting vi ska ha, ge oss med oss hela livet. Det ska prägla våran vardag att vi alltid ska trotsa djävulen. Vi ska lyda våran skapare och vi ska trotsa våran fiende. Och det här är vägen till framgång. För lyder man en shaitan och hans parti, så kommer man i slutändan att hamna på hans väg. Och hans väg leder till den platsen som vi alla känner till, och det är helvetet. Må Allah skydda oss. Och jag ber Allah subhanahu wa ta'ala att göra oss från hans lydiga tjänare, från de rättfärdiga människorna som följer hans vilja och gör det som de är beordrade att göra här på dunja, vilket är att dyrka Allah subhanahu wa ta'ala, och inte till dem som dyrkar djävulen och följer hans fotspår. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.